Ja. Ja, ny vlogg. Ny dag, nya tag. Nya opportunities. Exakt. Nu live, nu med. Exakt. Måndag 9:37. Idag tänkte vi börja vloggen och på dagen med att ha till ett förlåt, det var ett övergångsställe till ett brunchcafé. Go my own way. What about trust? You know I never wanted to hurt you. What about me? Moonlight, let us go on all night. I'll spawn the daylight and morning dew. Nu blåser det lite allihopa. Men vi har i alla fall köpt en yoghurt bowl. Och en kardemacka. Ja, och så köpte jag en ismatcha. Och jag en juice. Skål. Nej, den har inte det bästa. Shit. Det smakar ju bara mjölk. Men den ser lite... lite gläs ut. Ja. Den smakar bara mjölk. Alltså för att ta ut den här pickaren eller? Ja. Vi vill inte ha det. Lägg den på den här tallriken här. Pickles i min yoghurt. Det var nyligen så här, var jättegott liksom. Oj, den var jättegod. Mm. Ska vi testa en pytteliten bit? Okej, nu kommer den. Oj. Utan. Det smakar faktiskt ingenting. Är du säker att det här var pickles som du gav mig? Men det kanske är sån, vad heter det? Eggplant. Ja, det så heter just until the light finds me a Nu blev vi sugna på glass. Så glass i ris. En svensk mjukglass, fy fan vad gott. Känner du också så? En svensk mjukglass. Yeah. Gott. En mjukglass. Med, vad säger du, chokladsås? Eller är det liksom pulver? Eller är det... Okej, men då vill jag bara ha den plain. Utan någonting. I bägare. Ska du också ha bägare? Ja, jag ska ha bägare. Två likadana sådana, tack. Gott allihopa. Nu blev det så jäkla fint väder att jag och Josef bestämde oss för att hoppa i poolen. Vi har ju faktiskt lyxen att ha en pool i vår trädgård. Köpte faktiskt en ny baddräkt på H&M. Jag var helt förvånad att H&M hade så fina baddräkter liksom. Jättefin med så här rak i halsen, öppen rygg, jag vet inte om ni ser. Jättefin, så tips om man letar efter baddräkt. Jag ska visa. Så här ser den baddräkten ut. En jättefin katt här tyckte jag. I halsen liksom. Och sen liksom öppen så där i ryggen. Så fin. 10 out of 10. Det är kallt. Det är så jävla kallt.
så kallt. Vi vill ha till. Jag personligen en ketchup och senap människa. Vicky och lite different. Ivar. Just det, sen så tänker vi också att vi tar fram lite till fikan. Och då hade vi lite vindruvor kvar. En fläderjuice kanske. Gifflar. Med frista. Fråga inte varför. I have no idea. Nej. Nu har vi grillat korv. Ser ni? Vänta. Korv. Till lunch. Vi har lite fika, lite svensk fika, det är viktigt, det är viktigt. Speciellt nu när man kommer tillbaka till Sverige, då måste man passa på med all fika man kan. Och så sitter vi här vid poolen. Så jäkla lyx. Healing! Och det är klar blå himmel. Nu lever man, vet ni. Korven är här. Jag är lite controversial, jag har inget på mina korvar. För att jag hatar ketchup, det är det vidrigaste som finns i världen. Så att korvarna ser ut så här. Och det är fortfarande gott. Ibland sätter jag på lite ajvar, men ibland inte. Men korv, skål på er. Okej, jag måste bara vakna till. Nu är klockan 20:08. Och om vi kanske ses så somnar vi lite. Efter pool och allt det där så blir det lite nap. Men nu är det dags för middag. Det har blivit den tiden. Så vi tänkte väl egentligen bara köra iväg och handla lite. Grilla lite. Ja. Ja, men då kör vi. Let's go. Tror jag har just... Så vi går och funderar på vad det är man köper när man är sugen på något. Men det är inte så här vanligt typiskt chips, choklad och sånt. Nu köpte vi lite salami och såna, vad heter de? Cornichons. Det är faktiskt första gången vi... Cornichons. Det är första gången vi provar sånt här, så nu får vi se om detta är gott. Så ge oss tips. Vad köper ni? Vad är ert favoritsnacks? Nu hamnar vi här vid chipsen ändå. Men alltså, låt inte de här gå. Brynt smör och havssalt allihopa. Det lät inte dåligt. Jag röstar brynt smör, havssalt eller kanske de cheeseburger. Vilka röstar du? Jag vill ha peppar eller... Vi tar brynt smör då. Så va? Ja. Grillning nummer 2 för dagen. Alltså att grilla måste ju vara en av de mysigaste aktiviteterna som finns. Alltså hur mysigt. Vi har liksom grillen här och sen ska ha i poolen, sitta och käka i poolen, kanske ta ett kvällstopp. Alltså möjligheterna är oändliga, så att säga. Vi har stekt lite sparris. Sparrisen inlindat i bacon.
vitlöksbröd, jag har grillat ett kött, lite pizzasallad, cola och en fin utsikt. Tadam! Just det. Potatissallad. Ja, ursäkta. Nu ska vi prova de här kapongs, vad ska jag få heta dem? Cornichons. Cornichons. Den här var lite sunkig, ska den vara det? Ja, det var ju en pickle. Det var verkligen en pickle. Den är peppar, den är brynt. Just det, brynt. En brynt smör. Mm. Havssalt brynt. Men det var, jag sa havssalt var det. Det var ju inte något brynt smör. Det var inte mycket brynt smör. Det var lite mer smör jag hade. Men det smakar absolut inte brynt smör. Ja, nej. Jag hade bara saltat. Okay. En peppar. Mm. Den hade inte så mycket smak. Det var inte en sån pepparsmak jag tänkte att det skulle vara. Oj, vilket bra första slag. Okej, då har vi ändå upp natta och nu ska vi in på The Bottle Shop. Om ni fattar om det, det står till öppet, men det ser rätt sänkt ut. Det här känns konstigt. Ja, det här ser ju inte så ljust ut. Kanske inte blir någon alkohol. Ja, så dumma som vi var så var det bara runt hörnan. Så satt vi där och väntade bilen ifall de var sena. Det här är ljustigt vad det är av en grön flaska, lite unik, asiatisk, skriver de. Alltså var det någon som lyssnade på en meny då? Buddha. Nej, men vad var det? Sorry. Buddha. Alltså jag har en funny story med dessa. För när jag jobbade på café, vi kallar ju dem IPA i Sverige. Men en dag kom det en jävla britt och han bara, hello, can I have a ship full of IPA? Jag bara, a ship full of, vad är det du ska ha en ship full? Jag bara, sorry? A ship full of IPA. Jag bara, vad är det du säger? Jag bara, jag till honom, jag bara, alltså, I don't understand. Han bara, så pekar han på den och jag bara, aha, the beer.
i park. Och han bara, och så tittar på honom och bara, ah, det står det chip for my pig. Men alltså, vem skulle ens beställa en chip for my pig? Malibu. Cause we like pina colada. Get caught in the rain. You're not into you. Men sån är if you have a brain. Nu har vi köpt lite öl, vi har apfel, vi har viner och vi har en Malibu och en sparkling vin, var det va? Vin, ja. Ja, det är gott. Yes. Okej, okay, då är vi tillbaka hemma. Vi har varit och handlat. Natta har handlat alla saker hon har saknat i Sverige. Och vi har köpt lite frukost, vi har köpt lunch och allt möjligt. Och lite tekaka, det här har jag också inte ätit sen jag kom hem till Sverige. Alltså en vanlig tekaka. Fattar detta allihopa, alltså detta är så jävla gott. Finish. Baguetter med amor. Jordgubbar. Cheese crunchers. Smash. Lite nötkräm. Vi har köpt kyckling till lunch, 12 kronor. Pangpris. Kexchoklad, det vi inte vet om det var band eller inte. Mm. Popcorn Marabou. Det är ju fan gud det. Lite nougat. Chokladboll. Trocadero och Fanta Exotic. Fan sagt, den här finns typ inte i Korea. Eller den finns inte i Korea. Vi har aldrig sett den i Korea. Vispgrädde. Skinka. And a very good princess torta. Nu ska vi göra lite frukost. Det är ju faktiskt fortfarande morgon.